Nej men, god morgon Frankie. Hej, god morgon, vill du ha din frukost? Kolla. Om nom nom. Morgon hö. Så har vi lilla Bonnie B. Hej blomman. Hej jätte. Så. Får ni stå och mumsa på den stund. Sen ska ni få kraftfoder och sen ska ni få gå ut. Okej? Hallå Frank igen. Bett upp. Ja då. Vad? Ja. Ja du med Bonnie, du ska också få din mat. Oj, här kommer det. Oj, nej såna hällde lite utanför. Jag går och hämtar lite till. Okej. Bara för man inte orkar gå in i boxen. Men hon blev lite ledsen för att hon fick lite mindre mat. Så att vi får hämta en näve till. Så hon inte arg. För att vi vill inte att Bonnie ska vara arg. Nej. Här kommer jag med extra. Ja, nästan allt hamnar i krubban i alla fall. Kan jag ska flytta krubban lite längre hit? Hej och välkomna i alla fall till en ny stallvlogg. Idag är det måndag och jag har precis släppt ut alla hästar. Jag var här vid 7 och morgonfodrade alla hästar. Och sen har jag släppt ut alla inhyrda hästar och basens hästar och så. Och nu så ska jag släppa ut mina trötta hästar. Men de såg ganska pigga ut idag så att de kan hänga med ut. Men jag ska byta täcken på dem först. Det ska jag göra. Sen så ska jag också städa sadelkammaren idag. Japp, idag är dagen som vi alla har väntat på. Sanna ska städa sin sadelkammare. Fin Frank! Wow, fin. Då ska vi byta täcke på dig också, Bonnie. Ja, nu är ni redo att gå ut. Ska du bara dricka lite sådär gulligt också, Bonnie? Kan inte du visa så att det är när du dricker då? Ja, får se. Kolla, hon suger så på tungan. Okej, Frank. Jag vet, först godis. Oj, Bonnie. Kunde du öppna din dörr eller hade inte jag stängt den? Jag hade inte stängt den. Jaja. Frank, du får gå ut först i alla fall. Så. Kom. Stannar du där, Bonnie? Hon lyssnar inte alltid, så det är inte säkert. Ja, undrar vad Bonnie gör här inne då. Jaha, står du och tittar på din rosett från nyårshoppet? Nej, tänkte väl det du står och äter hö. Aja, mysigt. Mysigt du hade. Du skulle kunna bo här ute i gången och bara stå och äta hö. Men du kan ju äta från den balen som är öppnad i alla fall. Den kommer snart åka ner om du så gnuggigt så går den. Ja, men du sätter du. Ska du hänga med ut till Frank IG? Titta. Oh. Ska vi ta med en höbala ut till er? Ni kan få en höbala här i hagen om ni vill. Okej. Okay. Så, ska vi ta med den ut? Ska du ha med den ut idag? Hon ska med sig den ut idag. Så, tar vi med den. Ja. Får du hänga med snällt då när jag tar med mig höbalen här då. Får kanske eran granne här blir lite avundsjuk så du får dela med sig lite på henne då kanske. Mm. Okej. Okay. Höbal. In. Sen. Häst in innan den arga ponnyn kommer. Nej men hallå. Nu måste du samarbeta. Kom. Bra.
innan den arga ponnen kommer. Nu kommer han. Ah, nu kommer Frank. Frank är arg ibland. Kolla. Han var så arg att jag inte såg hans öron. Frank? Nej, nu är han glad. Arg. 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 Glad. Arg. Glad. Jag vet inte riktigt. Men vi ska dela ut den här. Oj! Du! Nej! Snöret äter du in. Han är sån dåre ibland. Så, vi tar bort snöret. Och sen ska jag dela ut den här balen lite så att alla kan äta. Men vad är Trudy nu? Och Frank, du är snäll. Ja. Jag skulle väl aldrig vara elak? Nej, inte skulle du. Så. Trudy, du kan komma och äta. Frank har lovat att vara snäll. Var ni med? Så. Vi måste ge lite till Fashira så inte hon blir ledsen. Här. Varsågod. Ni kan inte ha hela den här stora högen. Vi måste lägga lite mer här till Trudy. Så. Åh, vilken härlig dag. Börja med mat. Rymning och mat. Perfekt. Bonnies stalltäcke var väldigt smutsigt, så det åker ner in i tvätten. Nu är alla hästar ute. Och alltså klockan är nu 9 och jag ska sopa hela stora stallet här uppe och sen så ska jag åka till Charlies häst och hund tänkte jag, för jag ska, alltså för det första vill jag köpa ett par nya ridbyxor och sen, eller vill, alltså vill jag inte, men jag behöver ett par nya ridbyxor tyvärr. Och så ska jag även hämta ut paketen till nästa paketrullett som vi ska filma i helgen. Och det är då hästsaker från Charlies häst och hund. Ja, så att vi börjar sopa. Alltså jag ska bara säga att det här golvet här inne, det är så att det är ett gummigolv. Alltså jag vet inte, någon gummigolv av något slag. Alltså det är så jobbigt att sopa på. Helt omöjligt, man är helt slut när man har sopat där. Så, nu är jag på Charlies och jag hittade inga ridbyxor som var med grip på, men de här är oskodda så det går bra. Och den här tröjan med bling på. Alltså min bil behöver städas. Så, alltså jag fick massa såna här fina höpåsar också för det behövde vi nya. Så, ja. Okej, klockan är nu 10:34. Och jag ska tillbaka till stallet, men alltså jag funderar på om jag ska köpa med mig någon lunch eller om jag ska äta någonting som finns i stallet. Fast jag vet inte vad jag är sugen på, så att det får nog bli någonting i stallet. Ja, det var intressant att veta. Nej. Ja, och sen vad ska jag göra mer idag? Jo, alltså tyvärr. Jag försöker skjuta upp det hela tiden, men alltså efter jag har ätit lunch och lunchfodrat alla hästar, alltså då ska jag städa sadelkammaren. Då är det dags. Då är det dags, då ska jag städa och rensa lite också ska jag göra. Ja. Och sen ikväll så ska jag ha träning för två tjejer. Den ena sköter om Frank och den andra sköter om Bonnie, så att de ska få träning på två ponnysar på Basult i alla fall. Bara för att de är så gulliga och hjälper till så. Ja. Nu är jag tillbaka i stallet och alltså, jag ska äta såna här till lunch. Alltså de är faktiskt skitgoda. Men medan den är inne i mikron så ska jag prova mina nya kläder som jag köpte. Så, alltså gud vad ovant det känns med en annan tröja än den andra. För att jag har ju alltid samma tröja istället. Eller jag växlar ju mellan två stycken, men de är då likadana. Ja, så att det var väl på tiden att jag skaffade något nytt att byta. Men nu är maten klar. Ja. Blingig, superfin. Jag har, jag ska säga vad sakerna kostade förresten. Den här tröjan har jag då, den är från märket Spooks. Så, sluta pip. Jag tog den i storlek medium. Den kostade 699 kronor. Sen ridbyxorna, ni ska få se dem, men de
Kostade 499 kronor. Jag tog dem i storlek 36 och jag tycker att de sitter då perfekt. Jag vet inte riktigt hur jag ska visa dem, men... Så, byxorna har typ dragkedja här. Sen är de oskodda. Alltså det är lite så sommar, men det är ingen skoning liksom. Kolla vad jag har på mig idag med ridstrumpor. Om ni inte har sett några så här tidiga stavloggar så är det ju så att jag har ju typ aldrig ridstrumpor på mig. Jag har ju så här korta strumpor, så det är så här glapp mellan skorna och ridbyxorna, alltså även mitt i vinkeln. Men nyårslöfte, börja använda ridstrumpor. Gå sådär än så länge. För att det här är första dagen på året som jag använt ridstrumpor och idag är det typ den femte eller någonting. Jag vet faktiskt inte vad det är för datum. Ska vi kolla. Nej, det var inte den femte, det är den sjunde idag. Jag har också fått sms. Varor från KE Hästsport finns att hämta på Frendo i Tenhult. Kunde jag inte fått det för 5 minuter sedan när jag var ute och åkte? Det är alltså min nya hjälm, så att då måste jag också åka och hämta min nya hjälm sen. Alltså jag tror att den är så fin. Kolla, vilken fest. Alltså jag pallar inte vänta på den här hjälmen. Jag måste åka och hämta den nu. Alltså det känns som att det är julafton och jag är typ 5 år. Men alltså... Jag blir liksom lycklig bara jag tänker på den. Så att jag ska lunchfodra alla hästar och sen så ska jag åka till Tenhult och hämta hjälmen. Det tar typ bara 5 minuter, så att ja. Alltså nu äntligen ska jag få öppna paketet med hjälmen. Alltså det var sjukt snygg, men jag har ju fått fel hjälm. För att jag beställde den här med solskärm tyvärr. Och den här har vanlig skärm. Alltså varför går det alltid så här dåligt när jag ska handla någonting på nätet? Alltså nu är jag skitsur. För att jag har längtat skitmycket efter hjälmen. Och alltså jag antar att jag måste skicka tillbaka den här hjälmen. Alltså det måste jag, men jag antar att de inte kan skicka den nya hjälmen till mig förrän jag har fått den gamla. Eller förrän de har fått den gamla, så fattar ni att de inte kan skicka ut en ny till mig förrän de har fått tillbaka den här returen. Men jag vet inte, jag försökte ringa till butiken när jag köpte den, men de har väl gått på lunch eller någonting, så jag ska försöka ringa till dem snart igen. För att, alltså om det är så, om jag måste vänta på det, då, alltså, då häver jag köpet istället och köper en hjälm någon annanstans. För att jag pallar fan inte vänta på det. Nej, så jävla sur. Så att nu är man ju fett otaggad på att städa salkammer faktiskt. För jag hade väl städa salkammer och så här hänga upp den nya fina hjälmen där och bara, nej. Så den var ju fin, liksom glittret var fint. Men det var inte fint att det inte var solskärm. För det var ju det som var fint att det liksom... Nej. Så att den här vill jag inte ha. Okej, alltså nu är klockan 17 minuter över 12. Och jag känner att jag har tjurat färdigt. Så jag har tjurat i typ 17 minuter faktiskt. Alltså typ exakt 17 minuter har jag tjurat. På grund av hjälmen. För att jag, alltså ni vet att jag var som ett barn på julafton. Jag längtade verkligen efter den här hjälmen. Och så var det fel. Så det kanske inte är meningen att jag ska ha den hjälmen. Men i alla fall. Och så jag lovar att jag inte kommer kunna byta hjälm heller. För att då kommer säkert vara så här. Åh nej, alltså den med solskärm är slut i din storlek. Så jag tänker att går det skit. Ja, då lämnar jag tillbaka den här. För den här vill jag i alla fall inte ha. Och sen köper jag en annan hjälm. Ja, vi får se hur det löser det, för att jag gillar inte min blåa hjälm. Jag har en svart och en blå hjälm från det märket Obanko. Och alltså den blåa, nej, jag trivs inte i den. Nej, jag inte det. Jag måste ha en ny, för jag måste ha en till. För den svarta är inte VG1-godkänd, så den får jag inte tävla med, förstår ni. Okej, nu är det dags att påbörja städningen här nere. Och alltså på riktigt, alltså nu är jag helt allvarlig. Jag får ont i huvudet bara jag tänker på att städa. Så att jag, alltså på riktigt nu när jag gick ner hit fick jag huvudvärk. Så att jag behöver ta en huvudvärkstablett. De är från Spanien. Jag vet inte om de är helt lagliga, men de funkar i alla fall. Så lite vatten. Jag vet inte hur länge det vattnet har stått där. Men det smakar vatten, så. Nej, men alltså på riktigt. Jag får, alltså det är inte ett skämt. Så har det varit hela mitt liv. När jag ska, antingen om jag ska plugga, alltså såhär läsa någonting jag måste göra. Alltså så att jag skulle plugga teorin till körkortet, jag spydde, för jag tyckte det var så tråkigt. Jag öppnade boken och bara, alltså jag skojar inte nu, utan jag gjorde det. Fick huvudvärk och spydde. Alltså när jag ska göra saker jag inte tycker om, så att jag kan inte det. Ni förstår att jag kunde inte gå i skolan, det var ju ett problem för mig. Alltså helt ärligt, det var det. Så likadant med städning. Alltså jag gillar ju typ när det är fint, men jag gillar verkligen inte att städa. Fy fan. Men jag vet inte liksom ens var man ska börja. Det är så mycket kaos.
Men, kolla här. Oj, vad fint det var. Alltså jag har två till ridhjälmar, men de är uppe i stora stallet. För jag hade tänkt att det skulle hänga såna här fina hjälmar här. Men där, nej. Vi väntar fortfarande på den. Vi hoppas att den kommer någon gång, att det löser sig. Men som sagt, den här blåa, den är så fin. Men jag trivs inte i blåa hjälm. Jag vet inte vad det är. Men liksom, vad är den? Skräp i den påsen. Skräp i den påsen. Alltså. Oj. Det här kan vi börja med att slänga i papperskorgen. Oj. Jag kommer inte ens ha en papperskorg utan jag har bara en påse som står här. Men alltså, här inne har jag ju då tecken. Alltså, flistecken brukar jag inte ha här. Nu hade jag ett flistecke här såg jag. Men tecken och benskydd och liksom, alltså, tycker jag att man är så beroende av back on track. Bara så man köper så mycket som man inte ens öppnar, liksom. Oh, ja. Skit i det. Och sen ska jag ju rensa ut, alltså detta stalltäcket. Köpte jag på GK sist. Bara för att det var fint. Jag kommer aldrig använda det. Jag kommer aldrig använda det. Så jag kanske ska göra en liten bloppis eller någonting på Instagram. Jag får se. Jag får se vad jag gör med sakerna. Men här inne är den då. Alltså det är hyfsad ordning skulle jag säga. Alltså så mycket ordning det kan bli. Men här. Okej, jag börjar med att hänga sadlarna snyggt. Alltså det här, ni vet. Alltså det här är inte ens jag att hänga så här. Men alltså som sagt, det har varit sån kaos att jag har inte ens pallat alltså. Så får det här hänga. Här nere då är ett ländertäcke. Det är det jag brukar använda mest. Hoppsadel, dressyrsadel, jag var tvungen att byta plats fram för att, okej, jag vet faktiskt inte, för att. Här nere är tömkörningsjord och en extra vanlig hoppjord och en extra dressyrjord och sånt här fluff till jorden. Och sen är det en padd på varje sadel och en sadeljord på varje sadel då. Och där under är en sadelvagn som jag använder sjukt sällan, men ändå. Och så på de hängarna här längst upp. Jag funderar på om jag ska lägga lite, alltså hoppschabrak på den. Och dressyrschabrak på den. För att nu ligger schabraken så. Ja. Och jag tänker att jag kan ha något annat på de hyllorna istället. Och så lägger jag schabraken här ovanför. Som vi ser behöver jag köpa nya dressyrschabrak. För jag har bara 3 stycken. Hoppschabrak rensar jag också ut. Alltså de enda jag använder är ju typ helt ärligt de här eskadron. Sen använder jag när jag rider ut, brukar jag ha det här med fluffkant bara för det är så himla gosigt. Ja, så att det kollar vad lätt att hitta. Här är bara liksom till hoppsan. Egentligen skulle jag ju ha hoppjorden där också. Skitsamma, det får vara så här. Men som sagt, dressyrschabrak. Behöver jag köpa nytt? Ja. Och kommer jag våga beställa den någonstans ifrån? Nej, absolut inte. Så att det får ju bli från Charlies. Jaha, vad ska jag fortsätta sen då? Här under är ju bara kaos. Plus att, alltså det här är ju sånt litet Harry Potter-utrymme. Alltså ni vet Harry Potter typ när han bor så under trappan. Ja, det känns i alla fall som hans rum här. Så att, om här har jag mina lindor. Så jag får typ krypa in här så att det står så mycket saker framför. Så jag tänker att jag ska dra fram den. Den här byrågrejen eller vad det är. Så att den står här i öppningen istället. Och sen så har jag ett ställe bakom där kan jag bara kasta saker. För att man vill ha något så här lite kaosställe. Så att det ska jag göra. Och sen ska ju rosetterna upp igen. Men jag måste ha något snöre till det. Så blev det med den här hyllan. Så satte jag i så att det var likadana svarta backar. Och alltså jag vet inte varför jag köpt 1 miljon sådana här i olika färger. Men jag tänker att jag ska ha dem i min skåpet upp på loftet istället. För att där syns det inte om det är olika. Men jag ska linda upp lite mer lindor. Och sen har jag nog 1 miljon lindor i tvätten också. Men jag gjorde så att jag la såna här dressyrskydd i den korgen här nere. Jag har lite mer som också är i tvätten. Men jag hoppas att vi ska kunna trycka i dem där. Vita lindor i den. Mörka lindor i den. Korta benpaddar där. Och sen har jag stall, alltså såhär stallpaddar och back on track här. Och även långa såhär ridpaddar. Så att jag flyttar in lite där utifrån i alla fall in hit istället. Men jag måste också bli av med alla de här backarna. Men jag ska inte ta upp dem än ifall jag behöver dem till något. Men alltså de här banden ska vi såklart ha kvar. Sen är jag fler fina uppe i stora stallet eftersom
göra den på myllan också. Men de här gamla fula, eller alltså de här är inte fula, men de är väldigt fina de här med. Men jag använder inte dem när jag har fått de andra fina. Så, vad har vi mer här? Till pannband. De här ska jag ju inte ha kvar. Så lägger de, kolla, jag har en hög här med saker som jag inte ska ha kvar. Men, om jag känner mig själv rätt, kommer det ligga någonstans på loftet. För jag kommer inte orka lägga upp och sälja det. Men jag ska försöka, okej? Just det, linda upp lindor. Och sen ska jag nog leta efter snöre till rosetterna. För att det är ju det som gör att det ser mest kaos ut. Att det bara hänger så här. Alltså, kolla här vad jag hittade i en låda här i den här lilla byrån. Nu. Alltså, den här vill jag göra ett pannband av. Alltså, att den... liksom sitter så i mitten. Så att jag tänker, alltså... för att det här är liksom... alltså det är ju blått på min kavaj då. Som är fett skrynklig här nu. Så att jag vill ju ha ett sånt här... alltså pannbandet för att det är fint. Men jag måste hinna åka till henne någon gång. Och göra mer pannband. Så gilla videon och kommentera om ni vill att jag ska vlogga. När jag åker till henne och gör pannband. För det gjorde jag sist. Men jag sparar den här. Nu vet ni, om jag inte hittar den här någon gång så ligger den i den lådan där. Okej? Just det, jag skulle gå och hämta snöre till rosetterna. Men alltså, helt ärligt. Jag tror jag är en samlare. Alltså, det känns som att jag slänger saker hela tiden. Jag slänger saker, men jag märker att jag har sparat förpackningar till mina tecken. Kolla. Är det här normalt? Alltså, varför sparar jag på det här? Och varför tar det emot nu när jag känner liksom att jag ska slänga det? Och här, sparat på sånt till lindorna också. Men det måste ligga där lite till. Jag ska fundera på om jag kan ha dem till något bra. Nej, okej, jag ska slänga dem. Men jag ska gå upp och hämta snöre. Nu har jag hämtat tråd, eller det här är inte tråd, snöre. Det är nog bättre för att det andra jag hade, det var så tunn ståltråd. Men alltså, den gick ju bara av, som vi kan se. Så, sån. Och så lite skruvar. Alltså, jag tänkte att det är nog bättre. Så, nu ska vi se om vi får upp det här lite snyggare än vad det är nu. Nej, det kan ju inte vara så svårt. Så, nu har jag fått upp rosetterna. Alltså, det är fult med det, men alltså, det ser ändå mer trevligt ut än vad det gjorde innan, det tycker jag. Och dessutom så har jag, alltså jag ska kolla vad klockan är nu. Hållt på skitlänge. 14:31. Och jag fick faktiskt mail nu. Eller först, så jag skrev till Instagram till de här där jag har köpt hjälmen då. Och då skrev de att jag skulle kontakta dem via mail eller så. Jag mailade så fick jag inget svar. Okej, jag väntade typ 2 timmar. Jag orkar inte vänta längre. Och så försökte jag ringa typ alltså 700 gånger. Fick inget svar. Och sen skrev jag på Instagram igen. Och då skrev hon bara, kundtjänst har stängt måndagar. Jag bara, ja, det är klart som fan att de har stängt måndagar. Bara för att jag ska nå dem med måndag. Så här, alltså, så otur som vanligt. Men hon bara, men jag svarade typ på mail. Så kollade jag mailen. Då hade hon, alltså de hade svarat då även att... kundtjänst hade stängt måndagar. Och jag behöver inte vänta tills de har fått tillbaka den gamla. Utan det räckte med att jag skickar en bild på den nya. Och så ska de ska skicka den nya hjälmen till mig imorgon. Och så ska de skicka med en sån här fraktsedel. För jag bara, okej, alltså jag har ingen skrivare. Så jag måste åka till någon som har en skrivare och skriva ut den här fraktsedeln. Sen kostar den typ 80 kronor. Alltså jag bara, ha. Men i alla fall, det löser sig skitbra. Så att, alltså det är fett bra kundservice faktiskt. Så att, alltså det är... Jag tror nog att jag kommer beställa därifrån igen. För att det var väldigt snällt av dem. Det var väldigt snällt. Och som sagt, alltså jag kan ju se att hjälmen är skitsnygg. Det är ju bara att jag vill ju verkligen ha solskärm. Men alltså den kommer vara så fin. Så nu längtar jag ännu mer än vad jag gjorde innan. Men just det, jag ska visa rosetterna. Alltså gud, jag bara pratar. Så blev det på den här väggen. Ser ut som man är 12 år här då. Men skit i det. Här, alltså... ja, några hänger där, men skitsamma, jag tänker att jag kan hänga fler här under eller över. Skitsamma, det fick vara så, okej? Och om ni undrar vad det är, så ser man ju baksidan på 2 stycken ramar här. Men det kan jag visa, förstår ni. Och så ska det hänga en till hjälm där med då, men den var ju inte här idag. Kolla här. Frank fick ju nämligen, jag vet att jag behöver städa här. Han ger ju alltid bort bilder på sig själv, guldram i julklapp.
Men detta året fick han också tillbaks. Han fick en bild på Boss, men i en svart ram. Sen fick han en bild på min lillebror i guldram. Så att det har han här i boxen. Eller ska jag spara alla de här påsarna så man kan lägga tecken i när man inte använder dem? Utan att allt hänger med det här då. Men så. Sådär. Sen hittar man en ridstrumpa. Hopknölad sladd. Den ska vi rulla upp fint och hänga kanske där eller något. Ett par gamla skor. Alltså, de här har måste fått här jättelänge. Plus att det bor spindlar i skorna. Alltså, de är fett sköna. Tror ni man kan tvätta dem? Och jag testar. Det måste väl gå att tvätta dem. Alltså, så mycket spindelnät. Men inga spindlar. Nu ska jag faktiskt gå upp och mocka lite. För att jag har inte mockat någon box idag. Och jag har typ 4, 5, 6, 7 boxar mocka idag. Yay. Så att det måste jag faktiskt börja med. Så att jag ska fortsätta städa. Jag ska sopa golvet här inne. Och så ska jag... Alltså jag ska inte göra det så fint. Jag ska organisera alltså lite mer den här bara. Alltså nu mer bara lite. Jag tycker ändå att jag har gjort det mesta. Måste jag säga. Jag ändrade här lite. Så att jag satte två till såna svarta backar med vanliga benskydd. Och ja, paddar där. Och sen flyttade jag alla, så att här är alla nattpaddar, alltså sådana jag inte har ridit med utan bara på natten. Här är lite flistecken. Ja, här är jackor, kavaj, säkerhetsväst. Och i de här små lådorna, överst la jag pannband, jag ska hämta mer pannband. Och sen här i mitten ligger det terrängskydd och den understa vet jag inte vad jag ska. Här är alla mina boots, alltså... Eller okej, det är inte alla för att jag har alltså flera i tvätten och där uppe. Alltså jag älskar ju boots. Det skulle jag kunna rensa lite med dock. Filtar. Och så här sjuksaker. Den här sladden. Virar ihop. Den här har vi chaps. Och ja, trendsen kan jag hänga snyggare. Men alltså, jag tänker att man kan ju fixa det liksom snyggt i den andra videon. Nu, idag var det bara städa känner jag. Jag allt får komma undan. Där i la jag termobyxor och regnbyxor. Och där i hörnet står stövlar. Jag har, alltså jag har ett par till stövlar och till hjälm uppe i stora stallet. Men det är för att jag vill ha där uppe också. Så att det är bara här vi ska organisera lite. Så här ser vi Emma. Hon fick lite saker som jag har rensat bort. Hon ska vara med i paketrullet. Ja. Ska vi visa din häst sen också? Just det, men hon är inte ägnad. Du får hämta henne sen. Ja, gör det. Så här gjorde jag. Så slänger jag resten eller skänker bort den. Jag vet inte. Ska du få fina saker i nästa paketrullett då, Sally? Åh, Emma ska vinna allt. Ja, ja. Här har vi den andra deltagaren i paketrullett. Det är Emily. Ja. Och hästen Polan. Men Polan ska ju inte vara med. Men du ska kanske få lite saker. Okej. Okay? Oj, vad glad. Nu är det dags för en liten uppdatering känner jag. Alltså det var ett tag sedan jag filmade. Men jag har faktiskt fixat lite mer sadelkammaren. Och sen har jag typ gått runt och gjort ingenting. Nej, alltså okej, det har jag faktiskt inte gjort. Jag har mockat alla boxar. Allt är klart uppe i stora stallet. All mockning, all mat... Och allting. Så jag har mina hästar kvar här nere i lilla stallet. Eller jag har gjort deras kraftfoder. Men jag har inte gjort hö eller mockat. Så det ska jag göra. Men jag kanske gör lite senare just det. Okej, nu Franks skötare kommer då. Och nu kom även Elvira då som är Bonnies skötare. Men båda de ska få rida på Basels ponnysar idag. Och alltså nu är jag faktiskt klar med sadelkammaren. Och ni har, jag har sagt till dem här. Till Elvira och hennes mamma i 2 månader. Att jag ska städa sadelkammaren. Och idag har det hänt. Men vi ska se hur det blev. Alltså det är fortfarande, man kan ju fixa liksom. Alltså alla träd sånt kan hänga snyggare. Men det är liksom grovstädat skulle jag säga. Okay. Kolla, jag till och med borstat av mattan. Nu har jag gått på den så den blir smutsig. Men så här. Och så tänker den till hjälm där då. Titta så fint. Alltså stövlarna, jag funderar på om jag ska hänga upp dem där. Men jag tror inte, alltså det kommer inte jag orka göra ändå. Och i den nedersta, sån här lilla lådan, så la jag alla mina såna här hjälmöverdrag. Träns och grejer. Och alltså den här hyllan, alltså här uppe är det liksom lite kaos, men alltså det får vara så. Men så. Och jag har ju som sagt en del saker i tvätten som ska in, men alltså jag tror att allt får plats. Att, Färdigt. Kommentera gärna om ni tyckte att det blev finare.
Så, uppdatering igen här då. Klockan är nu strax 6 och jag är klar med allt i stallet här då. Även i lilla stallet. Men, eller jag har en höpåse kvar packat till Bonnie. Ja, men annars är allt här klart. Och alltså, jag blir lika chockad varje gång jag går in i sadelkammaren. Och det liksom, det är städat. Men, jag har en fundering som jag tänker att ni kan hjälpa mig med. Kan lampan tändas? Ja. För det första så skulle man vilja ha någon annan belysning här inne, för det här ljuset är fruktansvärt. Alltså det går inte att filma i det, men ja, skit där. Alltså, tycker ni att jag ska ha någon typ av matta här inne? Och i så fall, vad för matta? Alltså skicka gärna länkar typ vad som skulle vara fint. Men den blir ju fett smutsig varje gång man går på det. Det blir väl extra smutsigt med de här. Alltså de här typ skogs. Vandrarkängorna eller vad det, jag vet inte vad. Alltså det här är, det är ju barnskor egentligen. Det är ju dagisbarn som har sån här. Alltså på riktigt. Men ändå, jag tänker att det kan vara trevligt att ha en liten matta kanske. Vi kan i alla fall göra ett försök. Så kommentera gärna det. Men som sagt, nu är klockan strax 6. Och alltså både Bonnie och Franks skötare är här. De håller på och borstar dem nu uppe i stora stallet. Och snart så ska de ta in ponnyerna som de ska rida. För att alltså de är så gulliga att hjälpa till. Alltså de är så gulliga. Så de ska få rida lite ponnyer idag i alla fall. Men det är vid 18.30 så de skulle ta in dem klockan 6. Och då skulle jag gå upp till stora stallet. Så att ja, jag såg upp till stora stallet. Dags för sista uppdateringen för idag. Klockan är 8 och jag ska ta in hästarna. Och de ska få sin kvällsmat. Och i alla fall, båda tjejerna var jätteduktiga när de red och hästarna skötte sig också. Men alltså det låter som att det typ är regna ute nu. Ja, eller typ snö. Jag vet inte. Men det är lika bra att de får gå in, men ja, jag ska hämta dem. Alltså, Frank var så arg för att jag inte hann ta in honom innan det började komma så här små snöflingor. Så att, alltså när jag öppnade grinden så bara sprang han ut och sprang in i stallet. Eller alltså, han får inte springa i stallet, det vet han. Så att han gick i sista biten och jag antar att det bara var den ni såg. Så. Men han skitade i alla fall, han stod i grinden och vevade med huvudet. Men nu är de i alla fall inne och käkar sin kvällsmat. Oj, Frank. Wow, vad det slabbar. Han älskar nämligen sin mash, förstår ni. Men du, Frank, jag undrar hur du tänker när du ska stoppa ner hela mulen så djupt du bara kan. Ja, jag vet inte vad han tänker. Men... Så, och gud vad söt hon är, Bonnie. Och ni är så söta bara två. Åh, kolla, de fick ett... Jag köpte lite gosedjur till dem när jag var i Stockholm. Kolla här. Det här ska de ha fått här då och ha mellan sig i boxen. Så de kan gosa med. Hihi. Och så kolla sötarna. Gud. Och kolla vi sett hon är. Och han. Men i alla fall, jag ska ta avslut den här vloggen nu. Tack för att ni tittade på den. Och kommentera gärna om ni tyckte att jag var duktig som städade lite min salkammare. Men jag skulle kunna göra en till video någon gång där jag liksom organiserar lite mer kanske. Fast alltså, ni vet att jag får lite huvudvärk när jag tänker på städa och sånt. Så att, kanske inte riktigt än, men om ett tag, okej? Men glöm inte att prenumerera på min kanal då. Så ses vi i nästa video, hejdå!